Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Jag har ganska ont i min tand och jag är ganska säker på att jag har fått ett hål. Jag har aldrig haft hål i mina tänder innan, så det här är första hålet. Men när jag kan se ett hål i tanden, lite på sidan, på ena kindtanden. Alltså jag har inte varit hos tandläkaren på flera år, vilket låter ganska sjukt för att jag fyller 24 det här året och i tandvårdens värld är man ju barn fram tills man är 23. Vad är det, december året man fyller 23 eller något sånt. Och då ska ju man bli kallad på, ja, en gång om året, sån här undersökning. Men de senaste typ 6 åren har jag varit hos tandläkaren en gång. Och jag har aldrig varit hos tandläkaren under tiden som jag har bott här i Helsingborg. Alltså jag hade ingen aning om var jag var skriven någonstans, om jag var skriven på någon folktandvården här. Och det går liksom inte att kolla upp någonstans, det står ju ingenstans. Igår så ringde jag faktiskt en klinik för de hade öppet på söndagar då. Och då sa hon att jag var skriven på ett annat sätt, eller jag var inte skriven där fortfarande. Men jag hade varit skriven på ett annat ställe innan, som jag då aldrig har varit på. Och jag ville ju boka en tid för att fixa mitt hål, men det kunde man inte göra. Utan jag kunde få lov att boka en vanlig undersökning. Och den tidigaste tiden de hade då, det var i slutet av april. Och nu när jag spelar in så är det fortfarande mars. Och jag vet inte, jag är inte så intresserad av att gå, alltså i mer än en månad och ha ont. Och sen vet jag också att det tar ju säkert flera veckor innan jag kan få en tid för att åtgärda hålet efter den här. För det var bara en vanlig undersökning när de bara kollar på alla tänderna. Så jag bara, nja, jag ringer och kollar med det här andra stället. Så det tänkte jag göra idag. Och sen är jag, alltså jag är anti-folktandvården. Jag är verkligen det för att de har fuckat upp min käft. Jag gick ju hos en privat innan. När jag bodde i Trelleborg, jag bytte från folktandvården till Smile för att de var så himla mycket bättre. Och det var så himla mycket bättre service. Men det är ju några år sedan nu och folktandvården är faktiskt privat här i Skåne och något annat län också tror jag. Så jag vet inte, de kanske har blivit bättre. Jag har inte varit där så jag kan inte säga någonting om det. Så jag är lite så här anti att boka tider för att jag har haft den upplevelsen jag har haft. Men jag vet inte. Jag ska försöka ringa dit i alla fall och se om man kan få någon form av tid. Välkommen till Folktandvården Skåne. Vi har för närvarande kö. Vi ber att därför dröja kvar. Din placering i kön är 1. Din placering i kön är 1. Vi uppringd. Alltså jag var världens sämsta dag. Jag fick inte lov att boka tid på det här stället i heller. Hon här sa att jag inte får lov att boka en tid där för att enligt henne så var jag skriven i Trelleborg. Och jag bara, alltså jag har inte varit skriven på folktandvården i Trelleborg sedan jag var typ 15. Eftersom jag bytte för att de var så jävla dåliga. Så jag får inte lov att boka en tid för att fixa mitt hål, utan jag måste gå på en undersökning först. Och jag bara, okej, okay, men har ni tid för en undersökning då? Ja, då var det inte förrän i maj. Och alltså, det är typ 2,5 månader. Men jag har lagt ut på Instagram i alla fall om det är någon i Helsingborg som vet en bra tandläkare som kan ta emot och fixa ett hål. Men jag blev bara så irriterad för jag liksom så här hamnat mellan stolarna. För det är ju liksom inte mitt fel att jag inte har blivit kallad dit. För att det var den här, folktandvården som jag har blivit skriven på när jag har flyttat hit. Men de har ju aldrig kallat mig, vilket de ska göra. Och det tänker man ju inte på själv. Och sen är jag, alltså jag är helt sönderstressad för min dator fungerar inte. Så det är inte säkert att ni får se den här vloggen. Jag kan inte redigera, jag kan inte göra någonting. Den är helt jävla paj. Alltså för det första, avstår att lämna in den på lag. Eller ja, vad fan de nu gör. Den kommer vara borta i typ ett år. Allting bara suger. Och jag har jätteont i min tand. Så allting blir bara 1000 gånger värre. Ett akut ärende eller behöver rådgivning, tryck 1. Jag ringde faktiskt till folktandvården i Trelleborg och hon var väldigt hjälpsam. Hon kollade igenom mina journaler och allting och hon bara, ja, du har inte stått listad här sedan 2016 så de kollar fel. Och sen hon ställde frågor, hur är det i tanden?
Och hon bara, det låter ganska akut. Så om jag hade varit där, jag hade ringt dit igen. Så hon var faktiskt väldigt, väldigt hjälpsam. Väldigt trevlig. Även fast jag inte ens var en kund hos dem. Så jag får försöka ringa dit till jävla Stenboxgatan. Och vad fan pissskitet hette. Se om jag kanske kan få en akut tid. Yay. Nej, men det kommer upp något annat skit. Jag fattar ingenting. Jag håller på. Jag har avinstallerat Final Cut Pro från datorn. Nu ska jag försöka installera det igen. Det enda jobbiga är att jag har inte laddat ner det här på min mitt Apple-ID. För att jag köpte Final Cut Pro när jag var typ 14 år gammal. Så det är på min pappas inlogg. Så nu måste jag hålla på och logga in. Och det är inte jag som får verifieringskoden och sånt här. Så det är lite jobb. Vad har du berättat? Detta. Du har haft problem nu med redigering och sånt. Ja, jag sa det innan. Ja. Så du har sagt att det kan leda till att det kanske blir någon video mindre än något? Ja, fast det vet ju inte de, för jag är inte den som har fått den här videon. Nej, sant. Nej. Vi ska se om det går. Om det är så att jag, alltså att den versionen typ inte funkar på min dator eller vad fan det är. För alltså vi har gjort, vi har gått igenom allting vi har. Raderat jävla massa skit på min dator. Alltså, vi kan inte komma fram till någonting. För att när man tittar på den här aktivitetskontrollen och allting, alltså det är inte något fel på datorn. Alltså det kommer inte upp någonting som visar att det är något som är fel. Så det är väldigt frustrerande. Det står att det är fel verifieringskod. Ja, så. Förvärlden jag skrev som kund. Nu provar jag igen då. Om inte detta funkar så tror jag betalar för Adobe. För Photoshop sån grejer. Ja, då får jag lära mig deras redigering. Ja, och så får hon lära sig på min dator. Ja. Så får hon lära sig det och sen så får jag sitta och pilla på datorn och se om jag kan fixa skiten. Mm, och eventuellt om ingenting funkar så får jag försöka lämna in det på lagning. Ja. Men då kommer min dator vara borta i typ ett år. Men då får jag använda i så fall Sebbes dator. Ja, jag menar jag är borta. Och så får jag sitta och så får jag redigera mina bilder på laptopen. Ja. För laptopen klarar knappt av ett redigeringsprogram, alltså så. Nej, det är för stort. Ja, men jag ångrar mig så himla mycket att jag inte bara skickat tillbaka den här jävla fittdatorn när jag fick den. För att den har klyddat sedan dag ett. Nu verkar Final Cut Pro fungera igen. Jag bara fick så här sitta och göra om lite små grejer som jag så här alltid använder när jag redigerar en video. Det försvann ju. Och det gick inte att lägga tillbaka det heller. Det kommer inte upp, så jag... Jag ger upp och bara fick göra om det själv. Jag ska bara tända. Tada! Och sen så valde jag även att säga fuck you, Folktandvården. Jag ringde till Smile. Jag har varit lite osäker för det för att jag läste ju till tandsköterska i typ 3 veckor. Och då fick jag höra väldigt mycket dåligt om Smile här i Helsingborg. Men jag har gått på Smile innan. Och då var jag jättenöjd. Och det var en av er som skrev att Smile här i Helsingborg var jättebra. Så jag bara, fuck it, jag ringer till dem. Jag fick en tid för en undersökning om 2 veckor. Och så fort hade jag inte fått en tid hos Folktandvården. Och då kändes det skönare också, för då kommer jag kunna få en tid till att laga hålet mycket snabbare också. Det kanske tar sammanlagt 3-4 veckor på Smile nu, och det hade tagit 3 månader typ på Folktandvården. Och jag ringde dit där igen som jag hade ringt från början. Och den jävla kärringen var så jävla otrevlig så jag pallar inte. Så jag tog Smile istället. Och ja, det känns bättre. Alltså jag har gått där innan och jag har varit skitnöjd. Det fanns ju en anledning till att jag bytte till Smile från Folktandvården, för att jag inte var nöjd. Så det känns mycket bättre. Och de hade typ billigare pris än Folktandvården också. När jag gick in och kollade på deras hemsida, så vi får se hur det går. Men det var inte alls det här min vlogg skulle handla om idag. Alltså jag lovar att den här vloggen kommer att bli roligare med dagen. För att idag så kommer jag få mina nya utemöbler. De som jag fick i födelsedagspresent. De kommer idag. Så det kommer att bli roligare. Men det har bara varit alltså full kaos med min jävla tandjävel. Och att datorn är totalt kaos. Men förhoppningsvis har det alltså att det håller i sig nu att datorn funkar och jag faktiskt kan redigera. Jag ligger efter med all redigering.
Men som tur så har jag lite förinspelat, eller förupplagt på min YouTube-kanal, så jag tror inte ni kommer märka av det överhuvudtaget. Men jag, bakom kulisserna, är väldigt, väldigt stressad. Men nu ska jag äta i alla fall. Klockan börjar närma sig 3. Jag har inte ätit mer än 2 knäckebröd i morse, så jag behöver. Vi beställde faktiskt pizza igår. Så jag har en bit pizza här, och det var från ett ställe. De hade faktiskt vegansk kebabpizza. Där var pommes på den igår, men jag ser bort upp pommesarna för att det har aldrig gått dagen efter. Jag tänker att jag värmer inte den för att det är grönsaker och sånt på. Och det blir lite nasty. Nu har jag till och med en bit till ikväll eller till imorgon. Nice. Fan, min kepa. Slängd. Nej. Jo. Har du slängt den? Ja. Varför det? Nej, det har jag inte. Vad är det? Önskar. Borde vara den som Anna kan låna min cykel igen. Han kunde inte svenska. Jag fattar ingenting. Och sen, nej, och sen försökte han ta det på engelska. Jag fattar ändå ingenting. Men de kommer in, eller? Ja, jag tror det. Tack. Så här har vi bordet och de 2 stolarna. Var är... Jag vet inte. Vi får se. Vi får öppna. För det skulle vara dynor i också. Men de kanske ligger någonstans där. Du kan vänta med att hoppa upp i den, Siri. Nej, det kunde du inte. Du skulle kolla på dirren. Ja, det här var ju jobbigt. Oh my god, vem tyckte det här var en bra idé? Siri tyckte det var kul. Det är kul med massa band och grejer. Dina sitter här under till. Här har vi den första upppackad med dynan i. Alltså de var mycket lägre än vad jag trodde att de skulle vara. Men jag tror de var riktigt sköna att sitta i. Ska du prova att sitta? Nå, det är så trevligt. Ja, det enda som saknas är en kabinat. En kudde för ryggen har gett. Så här är bordet. Jag tror inte det här är allt för komplicerat att sätta ihop. För att här är bara de här små bitarna. Gud vad stort va? Här har vi bordstoppen. Nu tänker jag att jag ska bara typ plocka undan lite ute på balkongen. Och sen då försöka sätta grejerna. På ett bra sätt. Jag vet inte riktigt hur vi ska ha det. Så här ser det ut just nu. Och jag tänker ju att... alltså stolarna kanske... Jag vet inte helt om vi ska ha stolarna typ här. Eller fåtöljerna och sen bordet här. Men här är ganska mysigt att sitta på kvällarna och sånt. Och sen den här delen av balkongen är ju ganska så... ja. Där är skiten liksom. Och just det. Jag kan visa er här. Det har kommit upp en liten spenatplanta där. Men jag tror nog det blir bäst här. Sen så... Det är ju inte meningen att det ska se ut så här på balkongen sen. Men för i år så blir det så här. Så här blev det. Sen kommer här ju se lite roligare ut, för här ska jag ha en sån här odlingslåda. Så då kommer det vara grönt i hela den och så upp på väggarna liksom. Sen kommer dessa stå lite längre hit. Och sen så ska jag ha en odlingslåda hela vägen här. Och då kommer det ju vara fullt med grönt här också. Och en till odlingslåda där. Sen typ saker här. Och sen här borta. Så ska vi ju bygga en solsäng. Som kommer gå från väggen typ
ända ut här hela vägen fram dit. Så att man kan ligga här och typ chilla i solen och bara ta det lugnt allmänt här. Och sen skenar hela vägen med så här ljusa gardiner, sådana som vi har här i sovrummet. Så man kan dra för här blir ju väldigt soligt och varmt. Sen har jag tänkt en matta under till här. Men jag tror nog bara att det räcker med de här två fåtöljerna, för att alltså det är lite space för att ha två till här. Så det var ett bra beslut att jag bara köpte två stycken. För jag tror inte det hade fått plats med fyra faktiskt. Men alltså jag älskar de här stolarna. Jag tycker det är så fint med så här äkta rotting liksom. Jättefint. Och jag är jättenöjd att jag tog det här bordet istället för det som var likadant som stolarna. För det här är mycket mer stabilt. Och jag tycker det bryter av lite fint med ett annat material. Oh. Men det behövs någonting för ryggen. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Den står ju fortfarande på, den är alltså på, det är på den sidan. Men det är tungt! Vad fan? Är du färdig? Nej. Jävlar vad den är lång, vänta. Nu. Varför ska du ta bort den? Det står den på balkongen. Men den får inte plats där. Jo, det tror jag. Nej, den är alldeles för bred. Tror du? Ja, jag lyfter inte upp en så jag kan trycka in den och säga såhär. Det får du göra själv då. Det är klart som fan! Jag tror inte det. Ja, men du får ju hjälpa till! Alltså, oh my god, Sebastian! Men vad gör du? Men vad gör du? Var ska rulla det? Vad fan gör du? Hur får du snurra det så? Alltså, vad gör du? Kan du vara tyst i två sekunder? Du får ju vika den på samma ställe som jag gjorde. Men det gjorde jag ju! Nej! Jag kan gå ut andra hållet. Men slå inte mig i huvudet! Den har fått plats här ute. Ja men, kolla här vloggen. Fan vad det här fick plats. Fan, det var ju nästan som att man kunde se det med ögonen eller någonting. Har du testat att tänka med någonting annat? Röven. Va? Fan. Jag sa ju det till dig. Alltså har du sagt det till mig från början så hade du inte ens behövt ta ut den här och testa. Men jag vågar inte säga sådana saker till dig för då säger du nej direkt. Ja men för att det inte går. Har du något att säga till vloggen? Kan du berätta för vloggen att du hade fel och jag hade rätt? Åh, vad fint att det började sig så här vid väggen. Gud vad vackert. Gud vad fint att vara när man nu mattnar. Ja, herregud. Det var ett bra beslut att ta ut den här. Har du några mer bra grejer? Kan jag göra det? Alltså jag älskar den här lilla touchen med att den går med väggen sådär. Vad tycker ni på YouTube? Alltså, varför? Tycker du det ser fint ut? Ja. Nej. Jo. Nej. Siri gillar det i alla fall. Mattan får vara lite så här icke. Permanent. För att den är för bred. Hade man varit smart kanske man hade mätt den innan man tog ut den. Men jag tänker att den får ligga här för alltså den är ganska skön.
att ha här. För om man har mattan här också, då kan man ju faktiskt sitta på golvet. Alltså om man skulle vara fler personer. Två stycken sitter i fåtöljerna. Man kan sitta på golvet. Och sen så tycker jag inte helt om att ha mattan under sängen. För att det gör att vi inte kan städa under sängen. För vår robotdammsugare kan inte gå över kanterna på mattan. För att det är såna här små flärpar. Och de fastnar i robotdammsugaren. Och det går inte liksom att komma in med dammsugaren där under. Så alltså mattan blir ju så himla hårig. För katterna ligger ju alltid där och sover. Siri älskar att vara där ute. Ja, vad bra. Nu har Siri intagit sin plats här i fåtöljen. Jag har faktiskt hunnit med ganska mycket redigering nu. Så jag känner mig lite mindre stressad. Alltså fy fan, i morse var jag helt, alltså ja, mådde skit. För alltså jag trodde verkligen inte att det skulle gå att alltså fixa datorn. Men nu verkar det ändå som att vi har kommit på en lösning. När vi avinstallerade och sen installerade Final Cut Pro igen, nu funkar det. Att använda i alla fall. Och sen så fick jag även så här. Alltså vi höll på hela dagen igår. Försöka så här komma på vad problemet var. Så jag avinstallerade alla mina Adobe program. Och alltså jag kan säga så här, det var ett helvete. Alltså det gick inte att avinstallera det. För först så tog jag bort så här alla Photoshop. Alla filer som hade med Photoshop att göra. Jag tog bort allting med Lightroom. Alltså så här, jag verkligen rensade datorn. Men sen när jag skulle ta bort då Creative Cloud. Som är typ så här en klient. Alltså jag gick inte att avinstallera det. För det stod att jag fortfarande hade program på datorn som krävde Creative Cloud. Så jag kunde inte avinstallera det. Alltså det gick inte. Så det var ett helvete att få bort det från datorn. Till slut gick det. Men alltså det tog hur lång tid som helst. Vi trodde ju att det var så att det kanske var det som fuckade upp. För även fast jag stängde av alla de programmen. Så kunde man ändå se att de hela tiden var igång i bakgrunden. Även fast de skulle vara avstängda. Så då tänkte vi att. Ja men då kanske det är det som ligger och fuckar på något vis. Men det gjorde ingen skillnad. Så vi håller på så med massa olika för att försöka komma fram till vad problemet var. Nu verkar det ha funkat när vi avinstallerar och installerar Final Cut Pro. Jag hoppas det håller sig sådär. Och jag kommer inte ladda ner Adobe-programmen på den datorn. Utan jag kommer se ha en MacBook Air. Som han hade när han pluggade. Jag ska ladda ner dem på det. Så får jag alla bilder och visningsbilder och sånt här som jag redigerar. Får jag göra på den datorn. Och så får bara min stationära dator vara till att redigera. Alltså jag klarar inte av mig så här. Alltså det är så extremt jävla stressande. För att jag har ju liksom ändå en deadline med mina videos. Och nu ligger jag ju lite före som ni kanske märker. Men det är ju just för att om det uppstår såna här problem så vill jag inte att det påverkar mitt uppladdningsschema. Utan jag vill ändå kunna ha några dagars utrymme att försöka lösa ett problem innan det går ut över där mina bloggar kommer ut. Eller om jag skulle bli sjuk eller något sånt här. Men ja, jag hoppas det håller i sig och inte fuckar efter detta. För då kommer jag, alltså jag tror jag kommer slå sönder datorn. Det är på den nivån. Alltså jag blir så otroligt, alltså jag blir så arg när tekniken inte funkar. Alltså, gud vad jag blir. Alltså ni vill inte veta hur mycket vi har bråkat igår och idag. Jag och Sebbe, för jag blir så arg. Jag försöker Sebbe hjälpa mig och då blir jag bara ännu argare. Och så bråkar vi jättemycket och det är jättejobbigt. Jag funderar lite på om jag kanske ska bygga en av de här odlingslådorna i år ändå. Alltså jag har ändå tid på mig innan jag liksom ska börja så. Som jag sa, först ska bygga en. Den som är längs med väggen. Skita i köket. Bygga odlingslåda. Kunna testa på att odla i år och se
hur jag tycker om det. Hur mina växter trivs där. Mina grönsaker. För att sen utöka det kanske nästa år. Jag funderar lite på det, men sen samtidigt så är jag så här, vill jag verkligen, alltså ska, vill jag göra det halvdant? Men jag vet inte. För jag tycker om så här, att göra allting på samma gång. Om jag vill göra någonting så vill jag göra det direkt, jag vill göra det ordentligt. Alltså det ska inte vara något jävla småpiss. Och det blir lite så här småpiss som jag gör lite i taget. Men sen samtidigt så kan det vara bra att göra lite i taget. Men jag är, alltså jag funkar inte så som person. Jag måste liksom, ja. Jag har väldigt svårt för att vänta på saker. Men innan jag gör det så måste jag i så fall måla om den väggen först. Nu har jag mätt lite här och skrivit upp så att jag kommer ihåg. Men jag tänker att den ska vara 1,80 bred. Eller lång. 1,80 från den sidan till den sidan. Och sen 70 cm hög och sen 80 cm djup. Och då tänker jag att jag, eftersom den är ganska djup då, alltså inte jättedjup, men ändå. Jag vill också så här kunna stå vid den och kunna ta saker där inne och kunna plantera saker och sånt längst in. Men då tänker jag att jag får plats längst bak, längst med väggen, så får jag plats med typ zucchini och gurka. Och sen får jag plats med typ en rad med sallad eller vad jag nu vill plantera där. Och sen en till rad med något annat framför. Först hade jag ju tänkt så här att jag skulle köpa så här plastbackar. Och sen typ klä in dem i trä. För att jag tänkte att jag typ så här måste ha ett dräneringssystem. Men alltså, måste jag ha det? Nej, alltså jag tror faktiskt inte att det behövs. För liksom, som jag har planterat saker som i den här höga krukan med rosen är i. Jag har faktiskt inga hål i de krukorna, utan de är helt tilltäppta, om man ska säga. Och det funkar bra, så att jag tror faktiskt inte att jag kommer behöva ha någonstans där vattnet kan rinna ut. Och sen så, om jag sätter sånt här plastpapper inuti som man kan köpa i flera lager. Och sen då fyller jag i botten typ lite kartong och sånt och annat som liksom kan bli jord med tiden. Och sen då jord på, så tror jag nog att det kan fungera bra ändå. Och så har jag ju då tänkt att jag ska sätta hjul på den. Så att jag kan flytta runt det lättare. Om ni har gjort något liknande, byggt några odlingslådor och sånt här som ska hålla tätt liksom. Det får inte lov att rinna ut något vatten. I så fall minimal mängd. Så får ni gärna skriva i så fall hur ni gjorde och så. Och sen så har jag tänkt att jag bara ska lacka dem vita så att det passar allt annat här. Alltså jag har så ont i min hand och det har så här. Alltså de här dagarna så har det bara liksom gjort ont runt tanden liksom. Men nu börjar det vandra och typ i örat gör det ont. Det börjar göra ont i typ hela käken. Åh, kul. Jag fortsatte kolla massa på det här med hur jag ska i så fall göra en sån här odlingslåda ute på balkongen. Och jag har nog kommit fram till det att min första idé var smartast. Alltså med att jag har plastlådor som jag sen slår in. För jag kan läsa mig till så typ, om jag bara klär dem med plast så kan det samlas fukt emellan. Och man kan förstöra virket och sånt här. Så det verkar smartast att gå vidare på det här med att ha plastlådor. Och då kan jag också ha dränering. Som jag tänkte från början. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen i alla fall. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi igen i min nästa vlogg. Hejdå.